Så, snälläge på kör. Första. Ha? Jaha. Okej, okay, som sagt. Klubbläge ute på kön. Alfreds trakter. Jag håller på att värma upp inför ett springpass nu. Jag har aldrig sett Andreas så här taggad i hela sitt liv. Är det mycket verkligen? Det tror jag att det blir. Vi kommer att köra två uppvärmningströsklar nu här. Och sen sprint på det. Jag tror det var en prolog 5 hit, så det är rejält. Men vi skulle kunna överleva det, tror jag. Alla är grymma. Ja, det är fint. Vilket gäng! Ja, mycket bra, mycket bra. Bra, Andreas. Bra, bra. Starkt. Det är hårt. När dieselmotorn kickar igång där. Ja. Tre hit efter att plågen är gjord och man är ute och ligger hemma i soffan igen efter tävlingarna på vintern. Så är mitt sprintliv. Men det är kul när man får känna på det på riktigt. Vi får du hoppa in i semifinalerna sen istället. Ja, exakt. Så börjar jag göra det. Det här är hårt. Batterierna är urladdade. Ja, men en prolog och 5 hit på det. Du är stark idag, Andreas, tycker jag ändå. Du blir tröttare och tröttare. Ja, men det är bra. Men du är ändå vass, det är kul att se. Det är riktigt skoj att se. Ja, exakt. Imponerande prolog. Ja, det är roligt. Det är svinkul faktiskt. Det har jag känt på innan. Ja. Det var bra att det var bäst. Exakt. Du vann med världen till fiskband på det. Ja, tack. Du också. Nu drar vi och badar. Jag med. Det är jävla högt det här. Det är kort att dyka från det här. Jag gillar inte det. Jajamän! Ångrar sig. Jag filmar ett dyk i luften för dig eller? Jag dyker parallellt. Ja, det verkligen vågar inte jag göra. Nej, exakt. Det är du gärn. Ja, det var ju ett fantastiskt ut. Det här är nice, ja. Jaha, det var det jag menade. Det här var ett typ samt allmänhet faktiskt. Corona. Alldeles lagom efter en sprint. Ja, det är enklare att... Du har kvar för att be dig om tjänsten. Självklart. Det är sådana här luckan, inte är riktigt. Ja, underligt. Är den inte stängd? Eller är den inte? Jag vet inte. Den är uppböjd eller inte. Jag kanske inte gör det. Sebbe, här ska du ha ju bättre kåkstolar som går upp till nacken liksom med utbildningsstöd. Du kan ju bli den första. Jag vill ha en maskare. Det kan vara en extremt lukrativ... Så, nu så. Jag vill ha en sån här, du vet. Jag kan ligga här, du vet. Ser den okej? Ja. Ja, det duger. Nu drar vi på paddling. Ska ut och paddla till Älgön. Ska vi och kuta där. Det blir trevligt. Vi är ett gäng som paddlar här på före löpningen. Och ett gäng som paddlar efteråt. Och några hårdningar som kör både före och efter. Nu ska vi se här. Kön. Andra öar. Ingen aning var det kön. Och där borta, bakom Sebbe där, har vi Åstol. Här är fint. Nu ska vi samla upp gänget här. We'll be right back.
Ocean här också. Håller på att boxera en båt som inte får igång motorn här. Målet är den svarta båten där ute som vi tror är någon typ av militär flytdon. Spännande det blev nu. Det blir lite spännande, ja. Ja. Eller hur? Säg det där igen. Jag säger det på tyska. The Russians are coming. Kan släppa så tar vi den bara lägga. Lycka till. Tack så mycket. Jag fick avlösningar. Det såg ut som lite mer luft i. I flytornet, ja. Ja, det är tur det finns hjälpsamma folk ute i skär. Som vi. Ja, faktiskt. Ha det! Får vi ta oss hem här helt enkelt. Mot lunchen. En timme typ. Hoppas det blir en kvart nu. Och vi ska springa någon hemmagjorda intervall som allt att hitta på. Det blir nog kul. Malin är alltid taggad när det kommer till löpning. Speciellt när det är med. Tack! Jag ska kunna säga detsamma. Nej. Nej. Det är ömsesidigt. Hon är inte bara snabb, hon är bra på hjul också. Det är hon också. Det var alldeles som sa det. Sedan 1996. Kom, Challe! Härligt! Här. Andreas har värt upp hela passet för det som väntar nu. Ja, det är ju 30. De sista 30 där nu. Ja. Jag tror du kommer kombinera. Nu gick vi åt fel håll. Ja. Explosiv igen också. Ja, ja. Det var det. Fin hårdkörning. Väldigt jobbigt. Då är det måndag kväll och jag sitter och klipper ihop det som ni just nu har kollat på. Läget avslutades igår med ett hårda löpintervall faktiskt på Vätterberget i bakom busskristernas hus. Och så tränade vi åkte skate med teknikfokus på eftermiddagen där innan vi avslutade kalaset och nu sitter jag i Göteborg igen och klipper upp det här. Imorgon ska vi ut på äventyr. Vi drar tid på morgonen och tanken är faktiskt att åka in i Norge. Vilket man får göra nu om man kommer från gröna regioner, vilket vi gör. Det är lite krångligt men det är nog värt det. Så vi ska klippa upp det här. Gör den sista matlådan och sen sova. Så jag stänger igen det här klippet nu. Och så hörs vi till nästa vecka istället. Så ha det gott. Tja.